Hej allesammans och välkomna till min kanal. Vi ska börja med en liten kärleksförklaring till min vän Linda-Marie. Om ni inte vet vem hon är så har ni antagligen levt under en sten. Eller så är ni på fel sida utav Instagram etc. Linda-Marie har ju tidigare haft en YouTube-kanal. Hon har den kvar men hon är inte aktiv på den. Men ni följer henne säkert på Instagram. Hon är universums sötaste tjej. Och det finns få människor som jag unnar saker så mycket som den damen. Och när hon köpte, när hon släppte en kollektion för Ellos, som vad jag vet är den första riktigt stora plus size collaben med ett företag, så köpte jag hela kollektionen. Och det har tagit lite tid att göra den här videon, för att ett, den sålde slut så det blev liksom inget bråttom. Så roligt, grattis. Och två, de här klänningarna som då heter Eleanor, de var först inte med i ordinarie paketet. Och innan jag hann och filmade det här, för att jag åkte till Stockholm, så släpptes de också och då väntade jag in dem. Och de kom idag. Så jag ska testa alla de här klänningarna. Och jag vill verkligen bara säga att om ni inte följer Linda-Marie så borde ni göra det. En mer positiv och kärleksfull människa, det kommer ni inte hitta på den här jorden. Jag har mjukisbyxor på mig och jag har bara tagit på mig en tröja. Jag tar på mig en BH bara för liksom appearances. Jag har suttit och redigerat hela dagen och bara kände nu, I need to try them. För att jag är så taggad. Och jag är återigen skittaggad. När företag släpper kollektioner med influencers, kändisar etc, då är jag aldrig inkluderad. Jag är tjock. Jag har vanligtvis kanske, jag vet inte alls vad jag väger, så det hjälper inte så mycket. Men jag är 1,69 lång. Och jag vad ska man säga, brukar snitta någonstans mellan 46 och 52 beroende på vart vi är någonstans. På H&M kan jag ha XL ibland och 52 ibland, så det är lite svårt att säga. Sen vet jag inte riktigt heller så. Den här tröjan som jag har på mig nu är från Pull & Bear och det är en XL. Så ja, ni fattar, det är väldigt varierande liksom. Men nu ska jag inte prata mer. Följ Linda-Marie om ni inte gör det. Nu ska vi testa de här 7, tror jag det är, klänningarna. Okej, det här är alltså första klänningen och jag har köpt alla klänningar i 46-48, alltså den gemensamma storleken, av den anledningen att Linda-Marie sa att några av klänningarna kunde hon ha i den, och jag vet att hon har ganska stor tuttar och jag var rädd att jag som inte har det, att de skulle vara för pösiga här. Den här hade jag kunnat gå upp i en storlek, tyvärr. Den här är ju så fin, det är löjligt, alltså den har jättefin längd, vilket jag älskar. Jag älskar det plisserade, jag kan absolut ha den här på mig. Men om jag gör så här så ser ni att den är lite tight vid axlarna och så. 46-48. Det hade jag inte gissat på egentligen. Men eftersom hon skrev också, åh de här kan man också stänga. Men jättesvårt att göra själv när jag har de här naglarna. Men den kan då sitta åt lite. Den här är nog tyvärr lite för tight för mig. Synd. Jättefin verkligen. Den är verkligen jättefin här uppe, den är lite som plisserad så här och så. Alltså jag kan ha den. Men jag är rädd att jag hela tiden kommer tänka, åh den sitter inte perfekt. Så skulle det vara någon som har en storlek större och vill byta, så kan ni absolut säga, och behöver en mindre då givetvis, så kan ni ju säga till, jag antar att det kommer vara samma sak med den svarta, men superfin, superfin tyg, superfin färg, perfekt längd. Jag älskar den här, jag hoppas verkligen att jag kan få tag i en storlek större. Och jag hoppas ju givetvis att någon gång att det ska komma en restock på den här, så att alla som vill får chansen att köpa den. Så det här var alltså den gröna Eleanor. Åh, nu blir jag så glad! Det här är alltså exakt samma Eleanor i svart. Men som ni ser, den här är inte alls tight. Den här är så som jag hade hoppats att den skulle vara. Det är lite konstigt. Jag förstår att de här inte är massproducerade. Jag kan inte säga, de är säkert inte handgjorda, men de är definitivt gjorda i en mindre upplag om man säger. Och det gör väl kanske att alla plaggen varierar lite grann. För det var otroligt lite på den gröna. Vi snackar, hade det varit en centimeter till här liksom över axlarna, så hade det inte varit några konstigheter. Men den svarta, åh! Den är jättefin, alltså jag älskar den. Den här kommer jag leva i. Alltså Linda-Marie, vad har du gjort? Som sagt, de här ska man knäppa och hade jag haft den här på mig nu så hade jag tagit den tiden. Men med naglarna så tar det en stund, så jag gör inte det idag. Men alltså, den här är så fin, jag älskar längden.
Men jag älskar att det går liksom från ganska tunt plecherat till liksom mer fladdrigt ner till. Det där är min hund som skäller. Åh, den här känner jag mig i alla fall jättefin i. Jag känner mig fin nog att jag skulle kunna gå ut och käka middag. Jag skulle kunna ha den typ till vardags med en kofta till. Åh, den är jättefin. Okej, jag tror redan att det här kommer vara... Det är ingen chocker kanske att jag gillar svart. Men det här kommer bli en dunderfavorit. Och jag tror också att det här är jättefin till leggings. Nu när det blir kallare. Super, super fin verkligen. Älskar den här och jag är så glad nu att jag tog 46-48 i den här. Besviken på den gröna för färgen var ju helt fantastiskt fin. Men som sagt, vill någon byta den gröna så let me know. Det här är nästa klänning som då är Ann-Louise. Eller är det Anna-Louise? Nej, förlåt. Det är det här med dubbelnamn. Jag ska ju givetvis säga rätt. Ann-Louise är det och det är rosa. Och den här är gjord efter eller för eller till. Jag vet inte vad man säger. Linda-Maries mamma. Jag älskar puffarna. Jag älskar färgen. Jag älskar materialet. Det som... Vad ska man säga, det är lite textur typ, eller vad man ska säga. Det ser lite räfflat ut och den är så fin. Jag är så glad att jag valde storlekarna som jag gjort. Återigen, det här är 46-48. Längden är jättebra, jag kan utan problem böja mig ner utan att visa körteln. Och jag är övertygad om att jag kan ha den här både till cykelbyxor och leggings om jag vill det. Gud, jag är så varm, du vet, ni har ingen aning om hur varmt det är att göra de här haulvideorna. Alla varma lampor och allting. Men... Alltså, så himla fin. Jag älskar den här. Och jag älskar som sagt färgen. Det här är perfekt. Och jag älskar att den inte är så djupt urringad. Jag är ju, för att vara så tjock som jag är, så är, har jag väldigt, väldigt små bröst. Har alltid haft det. Kommer alltid ha det. Och det gör att en del kläder som är för plus size sitter inte så fint på mig. För de är liksom gjort för att man är stor överallt. Och jag har liksom bara stor mage och stor liksom lår och röv liksom. Men väldigt lite här då. Men det här är jättefint för att det är bara en lagom fin urringning. Ingenting over the top. Linda-Marie, you did this. Jag är ganska säker på att den här kommer i en färg till. Vilket jag återigen tycker jättemycket om. Och den känns väldigt tunn och skön. Vilket jag gillar. Här är då den svarta Ann-Louise och jag vill bara visa att utan det här skärpet så är den minst lika fin. Alltså jag vet att det är väldigt många som tycker om att dra åt midjan men den är lite insydd. Så att det blir inte bara lång t-shirt fil utan det blir klänning även utan den. Och det tycker jag, jag tyckte att den var jättefin även utan själva banden liksom. Inga konstigheter med den här heller. Superfin i svart, jag trivs jättebra i svart, jag tror att de flesta trivs väldigt bra i svart. Vi är ju ändå skandinavier liksom. Och ja, jag gillar den här jättemycket. Återigen, älskar urringningen, älskar materialet, älskar färgen. Den rosa var dock helt fenomenalt fin. Och jag tycker verkligen att det här är så smickrande. Jag tycker att det är så nice att det här puff är lite inne igen liksom. Så really nice. Oh, gud, det är så varmt. Men det här är alltså klänning nummer 4. Och nu har vi 3 stycken kvar. Och I'm excited. Medan jag står här och joxar med bandet så är det här alltså Linda-Marie med grön blomma. Alltså den här är också jättefin. Alltså det enda negativa med den här är att den är lite tight. Det är dock ett väldigt mjukt material. Så att jag tror inte att det syns eller att man stör sig på det någonting. Det är skillnad mot den gröna där som jag testade först, Elinor. För att den syns så fort den blir spänd. Det gör inte den här på samma sätt. Den här är lite längre. Alltså den går lite nedanför knät. Det gjorde kanske de andra också. Men den här går lite längre. Och den har också mer space här. Kan vara bra att veta. Den är också rymligare generellt. Jag tycker också att den är jättefin utan snöret om ni tänker. Den liksom återigen sitter åt lite i midjan. Även utan snöret om man säger. Och den är jättefin. Samma sak här. Jag kan utan problem böja mig ner. Utan att visa rumpan. Jag tror att den är jättefin. Nu på sommaren eller sensommaren är det ju verkligen nu. Men ja, även senare alltså. Jag har inget problem med att ha blommor året runt. Och den här är jättefin. Och jag gillar också färgen. Det här är inte en så skrikig blommig klänning. Jättefin tyg. Skrikigast av de andra hittills. De har varit ganska neutrala hittills. Men den här är jättefin. Och den här är... Ja, vad ska jag säga? Väldigt Linda-Marie. Otroligt fin. I like it.
Okej, medan jag knyter då Linda Marie med, är det röd blomma? Ja, röd blomma kallar hon den här. Den här är återigen lite som den första, den här är lite mindre i storleken än vad den gröna var. Och den gröna var redan lite tajt i armen, den här är ganska tajt. Så den här hade också definitivt kunnat gå upp en storlek med. Med det sagt, jag tror inte att man tänker på det. Speciellt inte eftersom den har mönster, det är inte obekvämt. Det är bara lite tajtare här. Och jag märker framförallt över min byst att det är stor skillnad mot den gröna. Och jag tror inte att det är någonting ovanligt. Jag brukar bara inte köpa klädesplagg och testa så här rakt efter varandra i samma färger. Men jag tror att det har lite med att göra med att tygen blir aldrig identiska när man byter färg och så. Utan de ändras liksom lite grann. Men den här gillar jag nästan bättre än den gröna i färgen. Jag gillar rött, rosa, orange och sånt på kläder bättre än vad jag gillar grönt och blått och så. Nej. Jag älskar grönt också förresten på kläder, men jag tror i alla fall att jag gillar den här. Och den här känns nästan lite mer höstig tycker jag. Jag vet inte varför, men den känns lite mer höstig. Samma sak här, inget konstigt. Den går, den längden är bra. Allt är bra, kan absolut köra utan bandet. Nu ska vi testa den sista maxiklänningen som jag är mest orolig över, men också mest taggad på. Till skillnad från de andra klänningarna så är den här, vad ska man säga, bandet sitter fast fram. Och så ska man då knyta det bak. Nu gör jag inte det här så jättenoga eller snyggt. För att klockan är sent och jag ska inte ha någon långklänning på mig ikväll. Det som jag var orolig för stämmer också. Jag ska strax demonstrera. Tyget är mer av ett, vad ska man säga, ett glansigt tyg. Ett väldigt, väldigt mjukt sådant. Men det här är problemet. Jag såg det här hos någon annan. Någon har glömt bort att jag har otroligt stora händer. När de har gjort den här. Linda Marie, tänkte du inte på mig? Jag fick nästan inte igenom händerna i den här. Och därav att jag, den här är inte, här är det jättemycket plats. Men här framme så är den så tight att jag kommer få ont. Och det tror jag att man kan göra någonting åt. I värsta fall så får jag lämna den till mamma som är skräddan. Och be henne klippa av den och göra den tre kvarts. Jag har inget problem med det, men jag tror att det är... Jag vet inte, jag har väldigt stora händer, det har jag alltid haft. Jag vet inte om jag har onormalt stora här framme. Jag har ganska stora underarmar, men det är inget problem som sagt. Klänningen är på mig som är 1,69. En lång klänning, den går precis vid fötterna. Alltså ovansidan av mina fötter, jag kommer inte gå på den, det finns ingen risk. Tyget är jättefint, trycket är jättefint. Storleksmässigt så är den här perfekt på alla andra ställen än här vid armarna. Jag vet inte om ett sånt här tyg töjer sig lite. Jag vågar inte testa med så. Men den har liksom som en mitt lite mer. Till skillnad från de andra som har lite mer struktur. Så är den här, jag hoppas att man ser det i tyget. Är den här lite mer glansig. Än vad de andra är. Men jätteskönt, jättefin. Den här önskar jag att hon hade släppt i flera. Den här var också dyrast tror jag. Önskar att hon hade släppt den här i fler färger. För den här var jättefin. Och fixat det här. Men som sagt. Jag personligen, jag förstår att det inte, gud det bara rinner om mig nu. Personligen så har jag inget problem med att göra om den. Och jag själv föredrar ändå tre kvarts så att, så. Men det ska ju också göras. Men det här är för mig, nu har jag bara någon vecka på mig att använda den här i år. Sen blir den här för somrig för mig, jag vet inte. Det är någonting med längden tror jag som gör att den känns väldigt somrig och det gör mig ingenting. Det är inte så att vi köper de här kläderna för att de ska hålla ett år. Vi ska använda dem tills de går sönder. Och... jag älskar i alla fall den här. Den är jättefin. Och färgvalet är otroligt fint tycker jag. Passa bråden när det är som varmast ute och nu på sensommaren och vintern. Jättefin. Älskar också urringningen, inte för urringat. Mycket plats här om man har en större byst. Inget jobbigt här över armarna, över axlarna överhuvudtaget. Och den är jättefin. Jag får bara säga wow. Tack så jättemycket Linda Marie för att du gjorde en så fin och inkluderande klädlinje. Bra jobbat Ellos, jag hoppas att ni fortsätter det här och jag tror att Linda Marie har verkligen visat att vi kan sälja slut på plus size kollektioner. För det kan vi. Jag har aldrig varit med om maken en kollektion som har sålt slut så här fort. Och då hänger jag väldigt mycket på internet och tittar på de flesta släppen som görs. Men inte som det här alltså. Så himla roligt. Grattis igen Linda Marie. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte vanligtvis gör det. Jag gör ju massa skönhetscontent. Och nu så gör jag också massa adventskalendrar. Jag öppnar alltså hela skönhetsadventskalendrar. Och
visar er innehållet så att ni kan göra bra beslut. Ha det så bra. Tryck tummen upp.